välkommen till Sverige. Den skola jag jobbar så har vi många med invandrarbakgrund. Och då för att öka språkförståelsen så tyckte jag det var spännande med musiken som redskap. Bra jobbat! Absi, Alena, Jolana, kan man säga så? Absi, Alena. Alena Polana. Det får vi göra en gång till. Absi Alena. När man sjunger, det är spännande. Ja, jag tycker om mycket. Man skrattar och lär sig båda. Det är lätt att lära sig svenska, enkelt. Vi hoppas att annan dag ska sjunga lika som idag. Har du fått sjunga på skånska idag också, eller? Nej, inte så mycket än. Vi får se vad det blir av det.